Hej allihopa, Rickard heter jag, är med i församling Guds kraft i Sävsjö. Jag skulle vilja dela några tankar jag har på mitt hjärta angående 2021. Och det gäller drömmar som vi kan bära på, du och jag. Och jag tror att 2021 så kommer du att få komma in i det du drömmer om att få göra. Och jag utmanar dig att tänka lite större. Och att du ska lita på Herren det här året. Och jag vill bara förmedla det bibelordet som jag brukar läsa ibland. Och det är ifrån Andra Konungaboken kapitel 4 och vers 1. Där det står så här. En kvinna som var hustru till en av profetlärjungarna ropade till Elisa. Min man, din tjänare har dött och du vet att din tjänare fruktade Herren. Nu kommer hans fordringsägare och vill ta mina båda söner till slavar. Elisa sa till henne, vad kan jag göra för dig? Säg mig vad du har hemma. Hon svarade, din tjänarinna har ingenting annat hemma än en flaska olja. Gud frågar dig det här året, vad har du för någonting hemma? Vad har du för gåvor själv som du bär på? Gud kommer vilja använda de gåvorna som du har i ditt hjärta och det du har hemma hos dig. Och han vill förmedla det och förmera det som du har på ditt hjärta att göra för andra människor. Och Gud kommer använda det. Och hon tyckte att hon hade inte så mycket den här änkan. Hon hade bara en flaska olja. Men Gud använde detta. Elisa använde detta för att göra ett stort mirakel för henne. Och jag tror att Gud vill också göra ett stort mirakel för dig det här året. Jag var i den här situationen för cirka 10 år sedan. Där jag hamnade i en situation där jag blev arbetslös. Och jag tänkte, vad ska jag göra nu? Jag frågade Herren. Och det var precis som att Gud sa det här bibelstället till mig. Vad är det för någonting du har hemma? Vad är det för gåvor du har? Ja, tänkte jag, har inte så mycket men att jag kan skruva med lite elektriska prylar. Nej, men ge mig det då. Det är precis som Herren sa. Och för att göra en lång historia kort så blev det att jag startade en elfirma som hjälpte mig ur den situation som jag var i. Och jag nästan föraktade mina egna gåvor som jag tänkte att det är väl inget märkvärdigt med det. Men just det där enkla, det som är så naturligt för dig. Och för mig att göra kanske en hobby du har, jag vet inte, det du tycker är roligt att göra, det du är duktig på att göra, dina talenter. Just det vill Gud förmera det här året, tror jag. Och det var precis vad som hände med mig, jag kunde gå vidare i livet på grund av det här. Och jag tog ett steg i tro och startade den här firman då, det är snart 10 år sedan nu och jag får leva i tro varje dag. För att kunna fortsätta och göra det här. Det är en utmaning varje dag. Men Gud utmanar en att alltid tänka större. Så han säger, vad har du hemma? Gud kommer använda de gåvorna. Ge dem till Herren det här året som kommer här nu. Och så kommer han då förmera det som är dina talenter. Och du ska gå din väg. Du ska springa din bana. Jag tycker det är jätteviktigt att vi tänker på det att inte du ska springa någon annans bana, någon annans lopp. Utan du ska springa ditt lopp som Gud har tänkt för dig. Jag minns predikan som Simon Ek hade för ett tag sedan då han plockade fram Simon Axelsson på scenen och intervjuade honom hur det är att springa maraton. Och då så sa Simon Axelsson att det är viktigt när man ska göra ett sånt här långdistanslopp att man vill ha ett mål och målet är att jag ska komma i mål och man ska inte koncentrera sig på de andra löparna och vad de är och vad de ser stora och starka ut utan du ska springa ditt lopp, det som du har tänkt. Det spelar ingen roll om de springer fortare än du utan man ska springa sitt lopp och springa den hastighet som man har tränat sig till. Så gör det här året som kommer. Spring ditt lopp med Gud. Och gör det i den takt som Gud vill och som du vill. Och ni kommer springa tillsammans, du och Herren, det här året. Så var frimodig, våga gå och våga gå vidare i livet. Var välsignad. Hej.